Vi har fått hit LGs första Android-platta, Optimus Pad. Och förutom att den är då utrustad med senaste versionen av Android 3.0, det som kallas Honeycomb, så har den även 3D-kamera. Och det innebär att den har två kameralinser så att man kan filma egna 3D-filmer och titta på. När jag filmar med 3D så ser jag direkt här på skärmen en röd och en blå skugga. Och den filmar alltså samtidigt med båda kameralinserna. Det här funkar bäst när man är på ungefär en meters avstånd kanske. Går man för nära så blir det för mycket skuggor och då försvinner ditt 3D-effekten. Och går man för långt ifrån så avtar också 3D-effekten allt eftersom. Så att det är lite begränsat. Och sen för att titta på det här, jag kan direkt från plattan skicka upp det till något som kallas YouTube 3D. Och då kan alla som har en vanlig dator och ett par sådana här brillor titta på filmen och se den här 3D-effekten då. Vill ni själva testa så kan ni göra det. Vi lägger upp det här klippet på vår YouTube-kanal. 3D-kameran är ju det som framförallt skiljer ut LG-plattan från övriga. Men den andra stora nyheten är just Honeycomb. Och om man jämför Honeycomb med gamla Android så är det framförallt startskärmarna som gör den speciell. Den största skillnaden, framförallt om man jämför med iPad och den plattans statiska ikonrader, är ju de här många startskärmarna i Honeycomb. Där man förutom ikoner och genvägar även har uppdaterade widgets som alltid ger till exempel de senaste mejlen, musikspelare, YouTube, bilder, allt möjligt samlat, kalender också. Och det är en stor skillnad. Android-telefoner har en del fysiska knappar, men det saknas nästan helt på den här. Istället har man här i nederkant alltid hemknappen, tillbaka-knappen och en knapp för att visa de senaste applikationerna som man har haft igång. Det här gör att man enkelt kan växla mellan olika saker utan att det blir rörigt eller konstigt på något sätt. Nere till höger här så ser vi även uppdateringar från till exempel inkomna mejl, nedladdade program. Och här ser jag också vilken musik som spelas. Så att här har jag alltid uppdaterat oavsett vilken applikation jag är inne i. Eftersom det är Google som står bakom systemet så finns det flera olika appar som följer med såklart. Bland dem finns Gmail, YouTube, Google Maps och annat. Och en av de senaste funktionerna är att man kan ringa videosamtal via Google Talk. Och då kan vi se om vi kan prata med Linus, vår förra chefredaktör till exempel. Jag måste fixa till håret där. Hej du. Varför? Hej. Vad tror du om nya Honeycomb i plattan? Kan det stå emot Chrome? Ja, men det beror på om man ska ha en dator eller om man ska ha en surfplatta. Men jag tror mycket på det. Sen tror jag på att det kommer slå igenom rejält när det kommer till mobilerna med Android 3.1. Jag tycker att det är en extremt stor skillnad mot iPad framförallt med den plattans liksom statiska ikonrad. Det här känns så mycket mer flexibelt. Ja, men det är flexibiliteten som man gillar. Mm. Tycker jag. Med just det. Friheten. Ja, det gör nästan ännu större skillnad på en platta än på en telefon faktiskt. Mm. Tycker jag. Det är mycket tydligare att iPad är mer en förvuxen telefon. Det här är ju något annat liksom. Mm. Vad roligt att vi är överens. Ja. Apparna som Google skickar med är såklart anpassade för den här stora skärmen. Men i övrigt är det ganska skralt med appar som klarar tabletskärmen faktiskt. Jag har hittat till exempel CNN och USA Today. Men de flesta appar är anpassade för en mindre skärm och de blir betydligt mindre användbara på den här stora. En stor fördel när man surfar med Optimus Pad är att den klarar Flash redan från början. Och det gör att man kan surfa in på alla sidor och få dem visade precis som det var tänkt. Till exempel kan jag starta en film här utan att behöva en speciell app för att visa den. Det bara funkar från start. Man ska nog se Optimus Pad främst som en nöjes- och underhållningsmaskin. Men formatet gör även att man ska kunna hålla den så här och få fram tangentbordet och nå över hela skärmen. Jag tycker att det funkar bra om man till exempel ska svara på en snabb chatt meddelande eller något liknande. Men för längre texter, då måste man ändå lägga
plattan ner. Och det smartaste är att lägga den i knät och skriva eller på bordet. Det är betydligt enklare om man ska skriva lite längre texter. Man för över musik och filmer till plattan enkelt genom att bara ansluta den via USB. Till PC funkar det automatiskt, men till Mac får man ett litet gratisprogram med. Det följer tyvärr inte med någon riktig videospelare, men jag har laddat ner en app här som gör att man kan se på film, och det är ju plattan väldigt väl anpassad för faktiskt.